Välkommen till Martins Gardinservice. Vi sysslar i huvudsak med gardintvätt till företag och förvaltningar, men har också en omfattande service till allmänheten med bland annat hushållstvätt och kemtvätt. Vår företagsservice omfattar även specialtjänster som reparation och nysömnad, flamskyddsbehandling, matt- och möbeltvätt med mera. Martins Gardinservice har funnits i samma lokaler i Vällingby sedan 1957 och sysselsätter idag 6 personer med lång branscherfarenhet. Vi satsar hårt på kvalitet och miljöarbete och utvecklar konsekvent vårt kunnande. Kontakta oss så berättar vi mer om våra tjänster.